Ja, nu mumlas det från soffan där. Det beror på att vi har fått gäster. Och det beror på i sin tur att vi ska prata om den 13 juni nästkommande år. I när vi då kommer att få uppleva ett prins... Heter det prinsbröllop? Kan man säga det? Ja, vi får fråga våra gäster. Claes Johan och Elisabeth, hjärtligt välkomna. Ja. Tack. Kan man säga prinsbröllop? Ja, varför inte? Absolut. Ja, nej, du har rätt till. Ja, hur glada är vi idag då över att de äntligen ska få knyta hymens band, som man brukar säga? Men det har vi ju vetat ett tag. Ja, vi har inte vetat datum. Nej. Men är det ett välvalt datum? Ja, de har ju varit förlovade, men nu för tiden vet man aldrig hur det slutar, eller? Nej, det är ju för sig sant. Men jag tänkte på det här med datum, tänkte jag att prins Carl Philip har hela sitt liv levt mellan två systrar. Mm. Och nu lägger han sitt bröllopsdatum. Mellan två systrar. Mellan två systrars datum. Men vad var det som var så viktigt? För att han poängterade ju faktiskt i intervju med David Helenius bland annat att de har valt ett datum som är extra viktigt för dem. Vad menar han med det? Du får väl spekulera. Eller har du koll, Elisabeth? Har du inte frågat honom? Nej, jag har inte gjort det. Jag tycker att någonting ska de få ha. Lite privat. Jag tror inte han skulle svara på det faktiskt. Nej, men, ja, alltså, men... vi kan väl spekulera lite. Sådär. En hypotes är väl att det kanske var just den dagen de träffades. Alltså den 13. Du hade ju en kläm på något annat den 13. Ja, att det var Karl den Skalliges födelsedag på 1800-talet. Det vill man ju ändå uppmärksamma med ett bröllop. På svenska är det rolig. Säg det på spanska om du kan. Ja, står. Karl den Cerveza. Alltså, skämt åsido, det kan ju också vara så att vill man ha ett bröllop i sommarskrud, ja. Vilket man ju vill, så är det inte så många att räkna på. Mm. Men det är väl praktiskt också. Men vad, det är väl inget fredag, hoppas jag. Nej, jag tänkte att det är lördag. Det var, är det lördag? Ja, okay. Ja. Men Lisa, vad kan vi förvänta oss av det här bröllopet? Det blir ju slottkyrkan. De har inte sagt ännu var middagen efter kommer att äga rum. Men det känns ju som ett lite, inte kalkerpapper på, men vet man vad det är idag? Kopia på prinsessan Madeleines bröllop. Copy-paste är det idag. Mm. Typ. Och där ägde ju middagen rum ute på Drottningholm. Just det. Mm. Men alltså, prins Carl Philip har ju, han är ju kreativ, han är väldigt kreativ. Så det är, jag tror inte att man ska räkna självklart med Drottningholm. Kommer han designa vigselringen till Sofia? Det har vi ingen aning om. Nej, men alltså, jag gissade på... Man får ju alltid såna här lite lustiga frågor. Tack så bra. Men alltså, jag gissade ju på att förlovningsringen skulle han ha. Har haft litet finger med i spelet, och det hade han ju, så det kanske blir ett finger till. Vad ser du fram emot? Nej, men det är klart att det är alltid intressant att se vilka ceremoniell som man använder sig av och hur man utformar sånt här bröllop. Det är ju rang inte alls lika stort som kronprinsessans, men om man tittar på rang så är det ju egentligen så att det ska vara lite större än Madeleines. Och det har man markerat redan genom att vara i slottskyrkan. Uppe på Stockholms slott. Så han lägger sig mellan syrrorna där också? Ja. Men där låg, där var ju... Var Madeleine? Där, ja, prinsessan Madeleine gifte sig. Ja, just det. Och det gjorde hon i och för sig. Jag tänkte ju på... Du tänkte på dopet? Ja, jag tänkte på dopet. Ja, visst, när det är så dumt. Jag tycker alltihopa går ihop i ett snart, vet du. Det är så mycket. Nu har vi ytterligare en person. Får jag bara säga, man måste ju vara lite praktisk också. Det kommer ju gäster från när och fjärran säkert. Ja, men där är jag också nyfiken på... Alltså, så storleken, man behöver en kyrka som är lite större. Och hur det är med fadrar och sånt där också och allt det andra. Mm. Ja, skulle det ens vara möjligt att bröllopet ägde rum på brudens hemort i Älvdalen? Allt är möjligt. Det är bara praktiskt är det ju kanske lite svårt. Ja. Med transporter och säkerhet och Vad tror ni om tajmingen? Carl Philip, får man ju lov att säga, gjorde ju succé hos David Helenius. Mm. Och då sitter det inte rätt bra att bara komma ut med den här nyheten nu. Absolut, det gör det väl. Han ligger ju helt och hållet rätt i tiden. Han sa ju det, att han skulle berätta när det var dags. Mm. Vilken titel kan man förvänta sig att Sofia Helin får? Ja, det vet man ju inte. Det är ju kungen som och vad har hon kommer att bestämma. Prinsessa kan hon bli, va? Ja, och hertiginna. Hertiginna. Men hon kan bli två sorters prinsessa. Hon kan vara kunglig höghet. Ja, och med det följer oftast en hertiginnetitel, och då är det ju prins Carl Philips värme. Vad är det lägre graden då? Vanlig prinsessa? Då är hon fru och prinsessa. Ja, vanlig utan kunglig höghet. Ja. Men det tror inte som jag. Som prinsessan Kristina? Ja. Är så.
Märta Louise. Och det är bara kungen som bestämmer det? Du som kan prata lite mer fritt här, vad innebär det att få in en själ som Sofia i kungahuset? Jag ville snacka genetiskt, det var bara bra. In med nytt blod, det behöver de hela tiden. Det kan vi strunta inte i tre dagar. Mer SJ inom SK. Men sen är det ju så, om vi tittar till vad hon faktiskt redan gör i form av det arbete hon bedriver i Sydafrika med att arbeta med integrationsfrågor och annat, så är hon väl alldeles utmärkt perfekt. Hon har ju kommit ganska långt med det. Sen vet jag också att hon engagerade i andra frågor som syskonen och de andra gör också. Drottningen talade ju med oss om det när vi gjorde intervjun ihop med förlovningen. Berättade hon väldigt mycket om Sofias engagemang. Hon är en glad prick också. Hon är en glad tjej. Hon har ju haft väldigt mycket som då har fotograferats och hit och dit. Men det kunde man ju se i Norge också, att det använder man till dess fördel när man till slut då även där vände blad genom att möta pressen och berätta vad man tyckte och tänkte. Och så att nu slutar vi tala om det här. Så kan man väl också säga att så mycket, så traditionellt är trots allt samhället fortfarande, att det är lättare att vara prinsessa och arbeta med den här typen av verksamhet som att hjälpa barn än att vara finansman och vara prins. Jag tänker på prinsessan. Tack så mycket för att ni kom hit och lät oss tala om detta roliga evenemang. Ja.